lösningar har jag ekvationen här om funktionen är en fjärdegradsfunktion. Har jag en fjärdegradsfunktion då har jag tre stycken extrempunkter, alltså tre stycken vertex, tre stycken ställen där kurvan vänder så här. Och här har jag då ett, två, så här någonstans så kan den dyka uppåt så där. Eller den kan vända av neråt så där Men den kommer att börja och sluta åt samma håll och ha samma riktning. Så i det här läget, om den kommer nerifrån sådär. Så måste den vända och bete sig på det sättet. Och går jag åt andra hållet. Ska se om vi får till det. Så och vänder så. Så kommer jag att få att den börjar att den kommer uppifrån och ner och så slutar den uppåt. Så den avslutar alltid på samma sida av x-axeln som den börjar. Så då får jag en skärning där och två skärningar. Så jag har två stycken lösningar. Så svar. Två lösningar. Om det här hade varit en fjärdegradsfunktion. Och jag hade haft tre stycken sådana här extrempunkter.